Jackson, det är mucklor! Findus, vi har mucklor i huset. Bra! Ja, men vi har inte alltid bott här. Förut brukade vi leva i total oordning. Men så kom den otäcke karl. Vet du vad skräp lockar till sig? Mösslöss! Ja, mucklor! Plötsligt var vårt hem förstört. Då började en äventyrlig resa för oss. Vi står inför en stor utmaning. Sture, är mucklan som kommer att leda oss alla till det nya landet. Titta här, handboken för stora muckelexpeditioner. Ni måste gå. Men vart någonstans? Det ser ut som en karta. Mer som en våtservett att torka rumpan med. Vägen kommer att uppenbara sig för er. Den här vägen. Vi måste gå hitåt. Nej. Dumma. Supermega dum. Det där ser inte ut som en utgång, tycker jag då. Helt galet. Vi måste lita på att de unga kan klara av det här själva utan vår hjälp. Slut på elden. Vad gör du? Lillebrorsor, vilket straff. Ett kaotiskt gäng. Sluta, aldrig bara jag, alltid vi tillsammans. På en äventyrlig resa. För att hitta ett nytt hem. Det här måste vi fira! De där kommer du ha väldigt roligt med. Garanterat! Supermega! Oj då! Sture! Mår du bra? Igen!